Hej alla spelare och ledare i SPBK. Jag heter Tobias Borg och nu har ni chansen att vinna en hel dag med mig och resten av landslaget i Borås. Dagen kommer dessutom att avslutas med en EM-kvalmatch. Det enda ni behöver göra är att registrera er här. Hoppas det går bra och lycka till.